richtig Not. Wer ist Mutter? Ochso ich auch. Man kann es frudigen, wir amurigen. Mit dir gut ein, mit dir oder Okay, King!
så vill jag att korgruppen ska synge. Vi ska känna på övning på måndag och ta med kvartalkaka. Tack till Richard. Det är så jag tänkte jag. Ja, grat.